Hallå, vägrar det ljus i sidan. Ja, idag ska vi provsmaka de här grejerna. Det här är något man blandar drinkar med, men vi tänkte prova det ändå. Granatäpple. Vad så är den? Choklad. Haftby. Vem är den här då? Det är ingen alkohol i den här. Det kan man inte vara. Man ska blanda drinkar med den där. Ja. Behöver inte så mycket, jag tror inte det är nyttigt att dricka. Bara smaka lite. Åh, det smakar ju oblandad saft. Oblandad saft. Det funkar väl. Det var sött. Ja. Det var god, oblandad drink med. Holka eller apelsinjuice. Kör vi den här då. Får jag blanda ut det här lite grann med den där, sätta kanske, det kanske blir godare. Det är granatäpple där. Ja, det är granatäpple. Nej, den var inte god. Nej. Nej. Och så den här, jag vet inte om jag smakar på den här. Ser du, Jonas. Och så bara öppna, spruta ner hela dig. Ja. Ja. Skål och välkomna. Ja. Den var, ja, god. Den var god med. Den var god med, ja. Men frågan var den som var god. Ja. Din gamla. Ja. Blandar man den med vatten då kan det vara. Ja, då kan det nog gå. Den var lite för söt att dricka bar. Men det är ju som man blandar drinkar med, som sagt. Ja, säkert. Det ser ut så. Får nog rida på en lite. Så ser det ut. Fick vi en box. Smart box. Och den ser ut så om man sätter den närmare. Ja, du får vända på den. Så, ja. Så den. Den där. Äckliga. Den var inte god. Det var det etta, nej. Nej, en etta där. Ska vi läsa lite bok för Jonas? Nej, det är helt. Alla älskar Musse Pigg. Till och med Nordpolen var ett av hans äventyr ägde rum. Men det är alltså prova lite mer. Musse träffade några påklädda nissar som var mer än gärna hjälpte honom. Med post. Julposten, Jonas. Prova med lite vatten nu då. Nej, gör det. Får se om det går. Du kan ju prova dem. Jag vet inte hur mycket du ska hälla i, men... Nej, det är lite. Det är ganska så här... Ja. Får jag prova och se om du tycker det är gött? Fast jag vet inte om du egentligen skulle röra om dem, men... Nej. Ja. Det går. Det blir saft. Ja, det blir saft, va? Ah, ja. Men ni kan dricka det här så saft. Kan man också, ja. Nej, kan man göra. Det är helt. Annars kan jag göra det. Ja, men ni får det så bra. Så... Jag vet inte, gilla vem jag delar. Och skicka videon vidare så ska vi nog se till så att Bulta kommer in här. Ja, vi är två i veckan. Ja, precis. Ha det bra nu. Ja, det är bra. Hej. Så är det, hej. Kan ni inte ha den i Arland?